Hur gör den godaste burgaren någonsin? Okej, börja med att ta lite dressing så här på. Och sen tar vi en gaffel. Vänta, stanna där. Sen vrider man om och så. Ja. Och sen... nu ska jag så. Sen tar du burgaren. Lägger på. Sen lägger du på sallad. Och sen på med massa dressing. Dressing, det är gott. Och sen tar du den andra burgaren. Lägger på. Och burgarna kan du typ lägga i några minuter så. Ja. Sen bananerna. Ja just det, bananerna. Banan. Fortsättning följer. Jag ska lägga bananerna.